Död och begraven centralt i Spånga. Just det. Det låter lite awkward alltså. Varsågod. Ja, vi ska se om vi kan bringa någon klarhet i den titeln. Och jag tänkte faktiskt börja med att tala ett språk som jag inte kan. Jag tänker nämligen säga Pater in manus tuas commendo spiritum meum. Alltså, fader, i dina händer lämnar jag min ande. Och det här är ju som bekant Jesu sista ord på korset. Det som han säger då enligt Lukas 23:46 tror jag det är. Fast han sa ju naturligtvis då på arameiska och inte på latin. Men det märkliga det är att exakt det här finns ristat med runor på ett litet kopparbeslag ifrån Spånga kyrkogård. Eller rättare sagt ett område utanför Spånga kyrkogård. Och det här beslaget dök upp i samband med en undersökning som Stadsmuseet gjorde det året. Och det låg sekundärt deponerad i botten av en grop, så vi tolkar det som en klockgjutningsgrop. Och vi tror att det här hänger ihop då med den byggnadshytta som har funnits när man byggde Spånga stenkyrka. Och det är ett ganska litet beslag, det är 29x25 mm stort. Och som ni ser, försett med ett antal stansade hål. Och sen är det lite bockat. Och sen är det av i ena änden. Renritat så ser det ut på det här sättet. Tre rader på vardera sidan. Försöker man translitterera det här så får man fram det här. Det är lite svårt att translitterera det här. Det nämns att flera av runorna består av tre olika komponenter. Alltså bindrunor. Och det är inte alltid givet vilken ordning man ska läsa de här. Men vi har lyckats begripa i alla fall fyra av raderna. Och det är dels det som jag sa först, Pater in manus tuas commendo spiritum meum, som då finns, börjar i rad A2, fortsätter i rad A3 och slutar i rad B1. Och sen har vi förmodligen i rad B3 här resten av ett redemistimi domini, du har förlossat mig, Herre. Det övriga har vi faktiskt inte förstått. Och vi har försökt anhållit om hjälp både från Tyskland och Göteborg. Men av experter, men några har svarat från Tyskland, men det trodde jag inte riktigt på. De från Göteborg har ännu varit tysta. Så om någon har något förslag så är jag väldigt glad. John är också jätteglad om vi får någon tolkning på det. Det här Pater in manus tuas commendo spiritum meum och det här redemistimi domini, det förekommer faktiskt i samma psalm i Vulgata. Där det också följs av det här som jag inte har skrivit upp här, Deus Veritatis. Och det verkar som den här formen, den dyker upp i lite olika sammanhang. Det fanns på Eksta kyrkogård på Gotland på 1700-talet en runsten där det här var in, eller en medeltida gravhäll där det här var inristat. Och vi har den här stenen från Hästveda i Skåne där vi har en variant av den här formen. I dina händer, Herre, lämnar jag din ande, Åsa, står det här. Och det finns även Ucknahällen i Småland. Där står det bara, in manus tuas de. Sen har man inte skrivit något mer. Sen tog utrymmet slut. Men som ni kan se, den här formen används mycket i gravsammanhang. Och det här är ju alltså Jesus sista ord på korset. Och det här tror jag betyder någonting. Och om vi går tillbaka till vad det här egentligen är för föremål. Runorna upptäcktes faktiskt först vid konserveringen. Det var ingen som trodde eller hade idén om att det här skulle vara runristat. Det såg ut som ett vanligt beslag. Det var väldigt korroderat. Det var massor med trärester på, vill jag minnas. Men det ser ut som ett beslag och det bör ju ha suttit på någonting. Och eftersom det är trärester så funderar jag på, kan det ha suttit på någon form av kista? Och eftersom det är bockat kan det ha varit någon form av hörnbeslag. Det här med latinska formler i gravsammanhang, det kan även förekomma på annat håll. Och det här är ju faktiskt ett av de äldsta exemplen vi har på latinsk epigrafisk skrift i Sverige, ifrån Linköpings domkyrka. Och det här märker nog också Lukas, fast det är fyra verser tidigare. Och det är det som då den ena rövaren säger till Jesus, att minns, Herre, minns mig när du kommer till ditt rike. Och Jesus svarar, sannoliken, redan idag ska du vara med mig i paradiset. Så att det här har varit någon form av viktiga latinska formler som man tydligen tidigt har plockat upp.
Jag sa att den här låg i någonting som vi tror kan ha varit i en klockgjutningsgrop. Den låg alltså sekundärt i fyllningen. Och i fyllningen till den här gropen låg det också sönderslagna sandstensrunstenar. Varav några då hade bevarad färg. Just de här två kommer inte från den anläggningen, de kommer från en annan anläggning. Men det kommer från Spånga och den här undersökningen. Och här kan man då börja fundera på vilken typ av stenar kommer egentligen de här sandstensrunstenarna ifrån här. Och man kan se att den här bör ju ha haft någon sorts triangulär form om man drar ut linjerna. Och det kan jämföras med ett annat fynd från Spånga. Där hittades 1999 i ett förråd faktiskt av kyrkogårdsförvaltningen. Så det är förmodligen hittat på kyrkogården, men vi vet inte när. Men här har vi också en uppenbarligen triangulär form med ett mycket speciellt kors. Och den som har varit i Vallentuna kyrka associerar naturligtvis direkt till det här korset, för det är i stort sett identiskt. Det har till och med samma lilla skevhet som finns i det där. Och jag är helt övertygad om att det är samma runristare. Och den här stenen har ingått i ett par. Och där, den andra stenen, den har varit just triangulär. Så att det här med triangulära stenar av sandsten i kyrkogårdsmiljö, det går igen. Så att jag tror den absolut sannolikaste tolkningen som också har framförts förut är ju att det här är delar av någon form av kistmonument. De har förmodligen inte sett ut så här som i Husaby, utan de har snarare sett ut så här som i Sigtuna. Utanför museet där, Sankta Gertrud 2008 tror jag det var. Där man hittar ett sånt här monument, inte runristat men en liggande gravhäll. Två stycken trekantiga gavelhällar. Så tror jag att gravmonumenten vid Spånga kyrka sett ut. Och jag tror att de här föregår stenkyrkan, att detta är en begravningsplats som ligger tidigare. Så vi har alltså här indirekta bevis kan man säga på en begravningsplats. Vi har det här runbläcket, vi har den här mängden av sandstensrunstenar, för de är många. Det har hittats då även tidigare på båda sidor av kyrkan, så att kyrkplatsen är uppenbarligen där de har stått. Och det här med, och man kan tänka sig en tidig då, tidig begravningsplats, men kanske också en tidig kyrka. Och tittar man på Ann-Katrin Bonniers karta över romanska stenkyrkor så har de den här spridningen. Sen har man ju jämfört det här med förekomst av sandstensrunstenar. Rune Palm och Stefan Hagenfeldt gjorde ju en karta. Men av någon anledning har de inte tagit med riktigt alla. De har med dem i katalogen, men inte på kartan. Så lägger man ut alla så får man den här spridningen. Och då kan man se att det är ganska många medeltida kyrkor som har sandstensrunstenar. Men man kan samtidigt se att det är inte alla. Och tar vi till exempel Spånga så har vi sådana i Spånga. Men vi har dem inte i Järfälla och Bromma. Vi har dem i Danderyd. Men vi har dem inte i Täby och Östra Ryd. Vi har dem i Vallentuna och Vada. Men inte Hammarby och Fresta. Och det där tror jag betyder någonting. Och tittar man sen på hur många stenar finns det på varje ställe. Vilka kyrkor har mer än två? Då blir det faktiskt bara 17 kvar. Och de här placerar sig då, som jag tycker, ganska regelbundet. Landskapet är nästan lika långt mellan alla. Så man kan fundera på om man kanske här ser spår av en sorts tidig kyrklig organisation där man alltså har skapat centrala begravningsplatser. Som då har gällt för ett större område än det än senare efter sockenbildningen. Alltså Spånga kanske även har omfattat området Järfälla och Bromma. Frågan är, kan man då snäva in den här tiden när denna begravningsplats börjar funnits? Och då, Rions tur. Från norr. Och det är i förgrunden ser en av de här smältugnarna där man gjorde legeringen för klockgropen. Och kantkedjan i den här anläggningen utgjordes då delvis av sönderslagna runstenar. Här ser man förhållandet mellan den här bygghyttan och kyrkan. Det är två smältugnar och en klockgjutningsgrop. Och i samtliga anläggningar så kom det sönderslagna runstenar. Och Spånga kyrka, den är konsthistoriskt daterad till 1150-1175. Men om man tittar på den här bygghyttan så kan man eventuellt komma åt dateringen genom att ovanför de här anläggningarna så hade man efter
dess brukningstid lagt stora stenar på. Och i det här stenskravlet kom en kam av den här typen. Den här typen finns inte i Stockholms stad i stadslager. Så den bör vara före 1250, men förmodligen efter 1200. Och här är ett exempel på en av de här runstensfragmenten som kom just i den här anläggningen. Som när jag lyfte upp den så var det fortfarande väldigt starkt bemålad. Det var ju nästan läppstiftsrött skulle jag säga. Fast det fanade väldigt fort. Det här är... Vi har... Spånga kyrka här. Och sen de här punkterna här, det är alltså gravfält, skelettgravfält med tidig kristen karaktär med myntdateringar. Utom den där. Det där är Ärving RA 218, men den är med av en annan anledning. Här har vi Stora Tensta med gravfält 70B. Här uppe är Hjulsta och gravfält 102. Grimsta och gravfält 292 och Rissne. Som ni pratade om tidigare. Det här är gravfält vid Grimsta och det är samma gravfält där Grimstaflöjen påträffades. Och ska kika. Det här gravfältet det består av 13 kistbegravningar. Och på gravfältet så kom det 2 mynt. Här i anläggning 5 ser ett mynt som är präglat mellan 1027 och 1054. Grav 11 så har vi ett mynt som är präglat omkring 1020. Ja, just det var effekterna som jag hade glömt bort. Här har vi nästa gravfält. Det är gravfält 156 vid Ärvinge. Och gravfältet låg cirka 400 meter nordväst om Ärvinge gård. Det bestod av 118 gravar. Av dessa är 18 säkra skelettbegravningar som alla är orienterade öst-väst. De kristna, eller kristna, skelettgravarna var spridda över gravfältsområdet men med en stark koncentration här nere då, söder om vägen. Och här är myntdateringarna grav 44, 1035, 1042, 32, 1027 till 1074 och den sista där är mellan 1047 och 74. Här har vi gravfält. Det var ditt fel. 70B vid Tensta, Stora Tensta. Det här tänkte jag återkomma till, men det som är intressant är att 40 meter norr om där så finns det ytterligare ett gravfält, 70A, som bara innehåller brandgravar. Och det här innehåller bara skelettgravar. Så det är ett väldigt tydligt bryt i gravskicket. Men här har vi grav 64 är slaget mellan 1042 och 1066. 39 där är mellan 983 till 1002 och 66 mellan 1000 och 1040. Ja, ni får stå ut med det här. Det här är från Ärvinge 218. Från det här gravfältet kom inga mynt då, men istället så kom det i en av graven ett vitt syrianskt glas som har daterats till 1100-tal. Och Anita Bjus som grävde det här omkring 1970, hon tyckte att det var att det hade en väldigt kyrkogårdskaraktär och gravfältet. Och om man tittar på tabellen över gravmaterialet och Spånga så har vi de här dateringarna.
och med syrianska glaset. Så skulle man kunna påstå då att när kan man tänka sig att man börjar begrava vid Spånga kyrka? Det borde ju ske någon gång i början på 1100-talet. Och det är ju, det har även Margareta Björnstad påstått redan 1951, så det är ingenting nytt då, men hon har utgått från södra Spånga och det här är det är allt material från Spånga. Och det är ju ett utrymmesskäl för en tidigare kyrka, en träkyrka till mellan 50 och 100 år, så det är ju en ganska kort period egentligen. Här är återigen det här gravfältet vid Stora Tensta. Här är väldigt tydligt avskilt det brandgravskicket med skelettgravskicket. Så bara som ett exempel, en grav från Ärving 156. Och det man kan säga också att det finns väldigt mycket kvar att göra. Den här kartan bör ju kompletteras med andra skelettgravfält i Spånga. Det finns flera stycken som inte är med på den här. Till exempel i södra Spånga är det ju Råcksta och i Vällingby. En fördel är att det är väldigt väl undersökt helt enkelt Spånga. Det är många gravfält som är undersökta. Ja, det var allt.